Ja, omkring 3000 orienterare kommer att delta här i Sommarlandssprinten som ju har blivit en av Sveriges största sprinttävlingar. Och just nu här bakom mig så samlas de som ska starta i extravaganza-klassen H21 och D18. Och det blev ganska förvirrat för kartan innehöll alla kontroller utan siffror. Bara angivelsen visade vilken kontroll det kunde vara. Och som vanligt innehöll en sommarlandssprint mycket vatten på Sommarland som faktiskt också har en del skogsmiljö. Och allra snabbast i H21 extravaganza var Filip Karlsson från IF Hagen. Ja, alltså man fick en karta med massor med kontroller på och så var det en definition där det stod vilken som första var en grop då. Och då fick man leta upp gropen med kartan. Jag var ganska snabb med det så jag fick väl en liten lucka direkt nästan. Det var ganska stort huvudbry där i början. Ja, och framförallt alltså, bara för att man då tog sig till ettan så var det inte slut där liksom. Man var fick hela tiden springa och läsa på vart man skulle framöver liksom. Och i D21 extravaganza, där hette segraren Marie Hedar OK Tor. Grattis till segern! Tack så mycket! Var det väntat? Nej, verkligen inte. Det gällde ju, och här kommer Sofia Holmgård, hon är ju rutinerad på detta, men du var före henne. Hur var den här varianten då? Det var lite svårt, jag chansade till fel kontroll på slutet. Så jag var, det var ju bara chansa. I D16 extravaganza, där vann Eleonora Linder från Sjövalla. Alltså det var ganska klurigt, så man fick ha med huvudet hela vägen. Men det gick bra. Vart vid några felkontroller? Ja, men inte jättemånga faktiskt. Och i H16 extravaganza där vann Lukas Larsson OK Skogshjortarna. Det var lurigt, det var svårt att se vilken kontroll man skulle till, så man var tvungen att ha väldigt bra framförhållning. Och det lyckades jag ganska bra med. Har ni varit tillsammans eller har ni kört era egna race? Jag har sett många, men jag har inte varit tillsammans med dem. Man har inte vågat lita på någon? Nej.